För mig handlar det om att förstå omvärlden på något sätt. Det är inte så mycket om att äga som det kanske handlar om i frimärksfilatelister och numismatiker, eller vad du heter, håller på med. Och att komma över just det objektet som är otrovärt, utan jag kan gå igång på en papegoja som sitter fint i hand. Liksom. I den här utställningen så är det mycket blocket material, och det är ju det som det är nytt för mig. Jag har i princip aldrig, eller jag har haft på mindre utställningar småverk baserade på blocket bilder. Men det här är den första större presentationen av det. Jag har hållit på med det länge. Och det är kul att få sammanställa det på det här sättet. Och i princip så är väl 2, 3, 4, 5. En halva utställningen består av bilder ifrån blocket. Det som är intressant är ju att se vad som händer när amatörfotografer, familjefotografer ger sig in i reklamvärlden liksom, och plåtar varor. Och hur det landar liksom. Ja, det är samlingar på det sättet som inte kan bli kompletta. Jag vet ju inte vad jag saknar för någonting i samlingarna och sånt. Det finns ju inte kataloger där man kan veta hur många samlarkort som gjordes i den serien med filmstjärnor från 1952 och sånt. Eller frimärken och hur många ex som Maria gjorde och sånt. Eller mynt, vanliga samlarmål. Eller majblommor. Och det blir ju mycket intressantare, tycker jag, än att liksom bli färdig och nöjd. Liksom. Till användningsområdet så är ju bruksvärdet lika högt på de här bilderna som om det skulle vara professionellt. Framförallt så blir de nog mer trovärdiga, som att det just är de här objekten som säljs. Att det är just den här hunden som säljs och liksom inte en liknande hund eller en hund av den här typen. Så det är ju en revolution i de här små annonserna, just att man kan ha bilder på grejerna. Det gick ju aldrig i dagstidningar förr i världen, eller gula tidningen som fanns förut. Dels så bygger det ju på de här filmtitlarna som har liknande namn. Stulen uniform eller vad det nu heter. Det är liksom två ord som bildar titeln, och jag hade det som arbetsnamn på det projektet. Det blev lite tvångsmässigt också att sitta och klippa ut ur de här tv-tablåerna. Men det är också en drift med samlandet som också kan vara lite maniskt ibland. Att det kanske blir viktigare än sånt som är viktigt egentligen.